Maker Heroes är ett ställe där kvinnor ska få lära sig praktiskt att jobba med teknik för att bli kvinnliga makers. Och tanken med det är att de sen ska ha kurser för barn. Så att de kan ha praktiska kurser för barn och lära ut teknik på ett sätt som är roligt och nytänkande och inspirerande. För det är så mycket av tekniken som inte är så. Och där behövs verkligen kvinnornas tänkande. Det här var en apparat som jag byggde för att vid fall av dålig ekonomi kunna idka byteshandel med min tandläkare. Så hon skulle laga mina tänder och jag kunde visa hur man ska borsta sina. Fast med måttligt resultat tyvärr. För de är lite gråa, måste jag säga. Och här har jag använt en mekanism på baksidan här. Som gör att tandraden höjs och sänks. Jag vet inte om det syns. Men det är en lite speciell mekanism. Ungefär som en kuggstång. Så finns det på framsidan här som man inte ser ett litet kuggdjur som griper tag i de här piggarna på baksidan. Och armen med tandborsten lyfts genom att det är pinnar på det här kugghjulet. Vi ska se om man kan visa det. Sådär. Så lyfts armen upp. När man känner sig osynlig, så det är en egoboostmaskin och då kommer man garanterat att bli sedd och man blir klappad på och man blir pekad på och så står det du, bara du. Godismaskin som testar frustrationsnivån. Och här får man veva och veva. Så kommer det till slut fram en godis. Men det här är en väldigt stor nedväxling för att för ett varv på skruven så rör man bara kugghjulet en enda kugge. Så här får man veva många varv. Få fram sin godis. Vi ska se om det kommer fram någonting. Här håller dörren på att öppnas. Och här kommer det fram en godis. Så. Så ser den ut. Egentligen så ska man också stoppa i en enkrona här. Och då när man har vevat och vevat så kommer godisen ut och då ligger enkronan också i handen. Så, det här är en maskin som är gjord för att visa på olika sätt att använda kugghjul. Och och fram rörelse med det. Så här finns först den här lösningen med snäckväxel kallas det. Och sen finns här pinnhjul. Det var sådana som Da Vinci använde väldigt mycket. Och sen så är det här kugghjulet kopplat ner till det kugghjulet. Som gör att det här snurrar så att den här pinnen drar
i baksidan på det här halva kugghjulet. Och då kör den fram handen. Det är en kuggstång här. Så funkar det. Det här är en prototyp till rörliga vingar. Och den är gjord med monteringsband och med påsklips. Så att man får själva den här vingen att röra sig. Och nu har jag kopplat ihop den med en servomotor. Så ser den ut. Och servomotorn är jättebra därför att den har en växellåda. Och så är den ganska liten. Så är det så med servomotorer. De brukar bara snurra ett halvt varv. Och jag ville att den skulle snurra ett helt varv. Och då gjorde jag så att jag öppnade motorn. Och tog bort hela kretskortet som fanns inuti. Och lödde fast sladdarna direkt på den lilla motorn som fanns där. Och sen monterade jag på det så här. Så att man kan visa hur vingarna kan röra sig. Och den här lösningen att dra i vingarna. Det är en väldigt vanlig och enkel mekanism som används väldigt mycket inom mekaniken. Det här är en robot. Och den har en liten växellåda på undersidan som gör att den rör sig lite lagom fort. Så har den en arm. Och här är rörelsepunkten. Eller fulkrum som det kallas. Och här bak drivs armen upp och ner med hjälp av att hjulet snurrar. Och då går den här fästpunkten ner och upp och ner och upp och då drar den armen upp och ner. På andra sidan så är det ingen vanlig arm utan det är en sax. Och den öppnas och stängs och klipps med genom att den sitter fast på det här hjulet. Och då, när jag visar den här för barn så brukar deras föräldrar tycka att den ser lite läskig ut. Och varför ska han ha en sax? Det låter ju väldigt aggressivt. Men då frågar jag barnen om de vet varför han är så dum så att han klipper folk med saxen. Och det vet de ju inte. Då när jag sätter på den så visar jag. Han har bara bomull i huvudet. Det är därför han är dum.